Jag ska beräkna avståndet mellan de här båda punkterna. Så då bestämmer jag vilken som är punkt 1 och vilken är punkt 2. Det jag sätter där är punkten 2 och där är punkten 1. Så får jag att avståndet är lika med roten ur, parentes, x-värdet i punkten 2 som är 1 minus x-värdet i punkten 1 som är minus 2 i kvadrat adderat med y-värdet i punkten 2, 4. Minus y-värdet i punkten 1 som är 0 i kvadrat. Sådär. 1 minus minus, det blir plus 2. Så 1 plus 2, det blir 3. Så jag har 3 i kvadrat plus 4 i kvadrat. 3 i kvadrat, det är 9. 4 i kvadrat är 16. 9 adderat med 16 är 25. Roten ur 25 är 5. Så svar avståndet är 5 längdenheter. Egentligen, det gjorde jag inte i de första två uppgifterna. Så egentligen anser jag att eftersom att det här är ett avstånd så måste avstånd eftersom att det är en sträcka ha en enhet. Så det borde egentligen stå längdenhet. Men i facit så står det siffran utan enhet. Så därför gjorde jag inte det i A och B, men jag tycker egentligen att det borde stå längdenheter på det där sättet.